Hej allihopa! Nu var det dags för en ny unboxing. Jag har faktiskt helt glömt bort vad det här är. Jag beställde den för typ en månad sedan och jag förstår inte hur jag inte kan komma ihåg vad det var. Skulle kunna vara en 3x3 speedcube, men i så fall är det nog Guns 356, men jag minns inte. Den här var inte ens stängd. Det här är ju sån här plast. Nu är det ett klister här. Så den var helt öppen. Läskigt ju. Okej. Okay. Då ska vi se. Ingen mer i den. Och nu ska vi se vad det här är. Jaha. Det här är Oscars treasure chest. Det var ju typ väntat. Jag har velat ha en sån här länge som helst. Jag har försökt köpa den här jättelänge. Men jag har aldrig lyckats, för den är typ alltid out of stock. Så jag typ går in och kollar varje månad så bara, nej. Det här är ett jätteintressant pussel. Om ni inte vet vad det är så kommer ni nog få en överraskning när jag har löst den. Så det är inte bara en vanlig 3x3. Den är ganska trög att vrida på, känner jag. Jag ska försöka luba den sen. Den är väldigt trög, känns. Det är svårt att göra fingertrick på den. Känns som en Rubiks typ. Den har tiles. Vet inte vad det kallas på svenska. Så den känns ganska rolig att hålla på med. Egentligen hade jag nog föredragit om den ser ut som en vanlig 3x3. Fast jag vet inte. Det är ganska bra att man känner igen vad det är för något. För det här är verkligen en annorlunda kub. Jag ska lösa den. Se, det var rosa där. Jag brukar börja med grönt. Guiden jag kollade på när jag lärde mig lösa 3x3 var med grönt kors, så jag gör fortfarande grönt kors oftast. Jag kan göra vitt också. Jag lärde om mig efter ett tag varför typ alla guider är med vitt kors. Nu ska vi se. Men jag märker ju att det är verkligen ingen speedcube. Även om jag skulle ha silikon i den så känner jag att den kommer inte bli jättebra ändå. Oj. Nu är jag fel. Nu ska jag in här. Det är inte så lätt att se. Det är konstigt när det är andra klistermärken än det man är van med. Det finns ingen vit. Eller det här är väl typ den vita då. Snarare gul och typ guld. Det här tog längre tid än väntat. Undrar om den kan skära här någonting. Jag ska testa. Nej. Så, alltså det är verkligen typ ingenting här. Och det var nästan bättre på reverse, men ja, ingen corner cutting alls på den här, men det förväntade jag mig inte. Det här är som sagt ingen speedcube. Ska vi se. OLL. Nu är vi snart klara. Skön. Peler. Det är svårt att göra algoritmer när det går så trögt att vrida på kuben. Så, nu är den löst. Och när kuben är löst så kan man öppna den. Ska vi se. Jag tror det är den här sidan. Ja, precis. Så. Och här i kan man då lägga någonting. Om ni läste min, jag tror det var min senaste bloggpost. Då finns det en video med en kille som friar med en sån här kub. Så då hade han lagt ringen där i. Ganska kul idé.
Men coolt pussel. Känns jättekonstigt att man kan ha en 3x3 utan en kärna. Den är helt tom inuti. Och det är ganska stort där i. Jag ska pausa och kolla en grej. Så jag skulle kolla om man kunde få i en mini Sanchi i den. Men det gick inte riktigt. Men ska kolla om det går med en nyckelring. Sen antar jag att det bara trycka på den här. Okej, det kommer inte gå. Den går inte riktigt in. Så tyvärr inte tillräckligt för att ha en till 3x3 i den. Men en gång i den. Man kan hitta på en liten gåva som man kan lägga in i den. Den här går alltså bara att öppna om den är löst. Så om den är så här, då kan man inte ta loss locket. Så man måste kunna lösa en kub för att få presenten som ligger där i. Jag tror det var allt jag har att säga om den här kuben. Det är liksom det som är den roliga grejen med kuben. Att den går att öppna. Okej, jag ska se om jag kan få den lite bättre först. Så jag körde just in lite silikon i den. Och den blev genast mycket bättre. Ska blanda om den. Okej, så nu går den mycket lättare att vrida på. Jag kan till och med göra fingertricks. Men det som är svårt fortfarande, det är liksom... den är helt okej att vrida på, men den skär typ inte hör någonting. Så den låser sig hela tiden. Så anledningen att den blir svår att vrida är inte för att den är trög. Det är ingen dålig konstruktion på det sättet, utan det är bara det att den inte kan skära hörn alls. Men helt okej pussel ändå. Eftersom silikonet hjälpte, nu går den lätt att vrida på, då blir den mycket roligare att hålla på med. Och om ni undrar, så det här locket som går att ta loss, det vita lagret sen när den är lös, det är ganska lätt att ta loss. Jag trodde det skulle vara svårt, men det är bara att dra lite. Man behöver inte dra hårt eller någonting. Den går lika lätt att sätta tillbaka. Så jag är faktiskt riktigt nöjd med det här pusslet. Det var allt. Vi ses i nästa video.